Det heliga evangeliet enligt Matteus. I den tiden färdas Jesus och anden ut i öknen för att sattas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren och sade till honom: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade: det står skrivet, människan ska inte leva bara av bröd, utan av varje ord som utgår ur Guds mun. Sedan tog djävulen honom med sig till den heliga staden och ställde honom högt uppe på tempelmuren och sade: om du är Guds son, så kasta dig ner. Det står ju skrivet, han ska befalla sina änglar och de ska bära dig på sina händer så att du inte stöter foten mot någon sten. Jesus sa det till honom: det står också skrivet, du ska inte sätta Herren din Gud på prov. Nu tog djävulen honom med sig upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och deras härlighet och sade: all detta ska jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sade Jesus till honom: gå din väg, Satan. Det står ju skrivet, Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du dyrka. Då lät djävulen honom vara, och änglar kom fram och betjänade honom. Mina kära, innan Jesus blev offentlig bland folken med sin lära, gick han först ut i öknen. Allting vad Jesus gör i evangeliet är för oss ett exempel på vad vi ska göra i vårt liv på vår väg till Gud. På något sätt ska fastetiden som vi började på askonsdagen vara som en andlig öknen. Vi läser om Abraham som efter Guds kallelse gick genom öknen och letade efter platsen för honom och hans folk. Moses flydde till öknen för att gömma sig, men i den brinnande busken träffade han Gud. Hela Israels folk gick efter befrielsen från fångenskapen med Gud framför sig genom öknen till friheten i Kanaan. Öknen har sin särskilda betydelse i Bibeln och i hela teologin. För genom den förenar vi oss med Gud och den hjälper oss på vägen till honom. Vad betyder det idag för oss att gå ut i öknen? Ska man åka till Afrika för att sitta på sanden i Sahara? Runt omkring finns ingenting, bara sand eller stenar, beroende på vilken typ av öknen det är. En sak är säkert, svårt klimat och ensamhet. Hur kan man överleva en sådan erfarenhet? Bibeln och Kristus är vår vägledare i öknen. Vid den tiden fördes Jesus av anden ut i öknen, läser vi dagens text. Då får vi det första rådet, att till öknen går vi på grund av anden, vår spiritualitet. Vi går inte dit för att sova. Det är andlig övning i vår förening med Gud. Vi måste veta vad vi gör och på vilket sätt vi vill göra det,
För det är lätt att bli galen under sådana förhållanden. När vi öppnar oss för Gud i den skönbara ensamheten, så omfamnar Gud oss med sin närvaro och kärlek. Vi öppnar oss för honom alltid först genom bön, genom samtal med vår Fader i himlen. Fastän det är tid att förbättra sin relation med skaparen, det kommer inte på en gång. Vi ska inte vara färdiga på första söndagen i fastan. Det krävs tid. Den tid som Jesus ger oss genom sin fasta och som kyrkan fortsätter med genom alla dessa år. Vår stolta över att vi idag, liksom Jesus, genom tiden i öknen kan leda oss till något värdigt stort, som jag tidigare sade, föreningen med Gud, genom påsken, genom kommunionen, genom den sista mötet i himlen. Han hade fastnat i 40 dagar och 40 nätter, läste jag också. Och detta är den andra uppgiften under tiden i öknen. På skoj man kan tänka att det är lättare för att det inte går att äta sanden och det finns nästan ingenting att äta. Vår öknen ser lite annorlunda ut. Man kan säga att i öknen finns det ett fullpackat kylskåp. Mina kära, andens förbättring går ihop med kroppens begränsning. Inte på grund av vikten. Att kunna avstå från de ej nödvändiga sockerna, om det är mat, dator eller tv eller något annat, något som drar mig från Gud. Därför behöver vi fasta för att kunna kontrollera vår kropp. Att inte leta efter varje infall som ögonen visar mig. Det är en frukt av vår närvaro i öknen och det visar Jesus oss direkt i hela evangeliet, i de delarna som vi inte läst idag. Som det var med Jesus innan dess med Abraham, Mose och Elia. Mina kära, alltid i samband med vår förening med Gud kallas vi också till förening med andra människor. Guds kärlek öppnar oss för kärlek till andra människor. Det går inte att stänga in Guds faderns kärlek under huden och bara leva på det sättet. Kärlek vill flöda över, vill dela, vill gå vidare. Att älska Gud och vår nästa som sig själv, de orden känner vi. Även eremiter visste om det och därför efter en tid av ensamhet gick de alltid tillbaka till kommuniteten för att dela med sig av sina erfarenheter, med sina tankar och med sin broderliga kärlek. Som resonemang vill jag därför citera den helige Augustinus ord om öknen. Herre, i öknen har jag träffat dig och jag har träffat varandra.